VPS. Gamla Norbergsvägen, Fagersta. Platsen där jag och Johan första gången testade vår utrustning. Det gjorde vi i kåken här som ser bakom mig. Den här kåk har stått öde sedan 1980-talet. Vi vet att vi fick igenom lite respons när vi var här och testade vår utrustning. Men nu ikväll så ska vi alltså göra en riktig undersökning under en hel natt här. För att se om vi kan få upp någonting. Detta ställe har ju också en liten ett litet rykte i Fagersta här. Många säger ju att det är lite skumma vibbar den här platsen. Och det har man ju själv vuxit upp med och haft tankar kring. Det ser också väldigt läskigt ut om man kollar på grund av sitt lilla yttre. Men folk kallar det här för Fagerstas spökhus lite grann. Och vi har inte hittat några riktiga rapporter som styrker att det skulle vara något övernaturligt som försiggår här. Några sådana rapporter har vi tyvärr inte hittat. Men eftersom ryktena säger att det här ska vara ett spökhus, så tänkte vi att nu ikväll så ska vi faktiskt göra en påkostad riktig undersökning för att kunna se om vi i slutändan kan säga att här i byggnaden bakom mig, Rörstugan, Fagersta, Gamla Norsvägen, verkligen är hemsökt eller inte. Inga, baslinjen är på typ 71 Fahrenheit hela tiden. Det är ganska jämnt. Ja, jättejämnt. Ja. Okej. Oh. Alla vinklarna. Ja. Som ni ser, rörstugan, övervakningssystem. Det vi har på monitorn så är det, kan börja, nedervåningen, vid entrén, vid trappan, hon går upp, och så har vi övervåningen, första hallen, va? Hallen, eller gången. Ja. Och sen första rummet som du kommer upp för trappan, som du ser, den här dörren som ni ser där, är det. Andra rummet, som man fortsätter gå från det rummet in till det andra rummet. Och från det här rummet ska du gå in efter den här vägen så den dör till så du kommer in i det rummet. Som ni ser från den här bilden så går du upp där. Så kommer du upp till vinden. Kommer du upp till. Om vi går igenom den dörren. Och sen har vi självklart en utebild som man ser över hela huset. Som man skulle kunna se om det skulle komma någonting från huset. Eller om det kommer någonting. Precis, så ser det ut. Jag får gå lite närmare här, för annars såg jag inte alla. Det är det systemet som kommer att se ut ikväll. Ja. Om 30 sekunder kommer vi slå på. Då börjar vi filma. Då kör vi. Ja. Ja, schysst. Kör vi hårt. Snyggt. Så, stiligt. Ja, bra, alla vinklar ser bra ut i alla fall. Ja. Schysst. Bara vänta att köra igång då. Ja, det gör vi. Det är 20 sekunder kvar. Scary. Sådär då. Då har vi alltså riggat upp allting. Alla övervakningskamerorna är på plats. 8 stycken. Tidningen har nyss varit här gjort ett reportage med oss då. Och filmat lite grann om oss och det. Så vi har haft med det här ikväll, vilket känns fantastiskt. Ja. Kul att lokalmedia ställer upp. Och gjort ett reportage om oss. Tillsammans med oss. När vi faktiskt är
på hemmaplan. Det tycker jag är fantastiskt. Men nog om det. Nu, även fast det är fantastiskt. Men nu ska vi börja undersökningen här på allvar. Så, jag tänkte börja med att gå ner med en EMF-mätare och köra till EPS. Så, välkomna till Rörelsebyggen, hörni. Ja. Det är folk. Jag pratar om att de känner väldigt mycket skumma vibbar. Och ja, jag hör så mycket konstiga ljud och sånt här inifrån. Och på utsidan. Ja. Vi får se om det är så. Helt enkelt. Välkomna till huset med de skumma vibbarna. Röda stugan. Yes. Hallå, hallå i stugan. Är någon med oss här? Vi kommer upp nu. Ska jag kunna... Kan ni göra något ljud? Det görs en signal på att ni är hemma här. Ni vill ju inte vara elak och kliva in i ert hem utan att få tillåtelse. Skulle ni kunna visa oss att ni är här genom att göra ett ljud från er? Vi har hört att någon har blivit slagen med en yxa här. Stämmer det? När händer det? Det finns ett fåg här. Ja, svart som plötsligt vit. Jaha. Jag hör bara fåg i kvittrar, men jag har inte sett något flyga förbi. Jag såg inte det. Shit. Men shit. Det är som låter. Är hund eller? Ja, jag tror det. Han ser jäkla skällande. Är det ett rådjur? Rådjur skäller. Ja, ja. När de blir... Nej, jag vet att det lät ju väldigt rädd hund. Ja. Jag måste rikta bort spektrumet. Okej, ser du bra? Nu ser jag. Var det någonting bakom dig som... Ja, nästan att den... Ja, vad är du där? Nej, jag stod stilla här. Ja, jag också. Är det någon här? Kan ni snälla säga något i apparaten? Var det du som nyss gick på plankorna? Eller golvet? Det knakade bakom oss här. Ja, jag hörde... Alltså... Ja. Det är vad man ska säga. Har någon som nyss promenerade här uppe? Skulle du kunna promenera igen? Intressant. Ja. Än så länge inga beslag. Nej. Alls stadigt. Baslinje helt in. Händer ingenting. Nej. Alls. Utan det är precis som det var under min MF-runda. Ja. Samma sorts mätning. Samma stilla. Ja, precis. Ja. Hopp, tack för din tid. Okej, ska vi ta och vandra vidare då? Ja. Just när vi är på väg att gå ut i korridoren så fångar vi kvällens första EVP. Men vad är det den säger? Ja. Upp, ta det lugnt. Ja, det är det verkligen. Sen så tar jag sladdar och sånt där. Jag vinner här nummer då. Ja. Hallå, hallå. Ni kommer in. Gick du nyss? Nej. Kan du backa? Gå framåt. Det är som att det var någon som gick i trappen, tyckte jag. Jag gjorde bara så här.
Nej, det gjorde liksom inte. Som... Jag höll kvar här och tittade ner bara så här. Ja, men det lät som något två tunga steg. Ja, men det var inte jag. Vad ni ska. Så, gå vidare. Ja, tycker jag. Intressant. Oj, det var jag bara. Ja, men det är en del smådjur ändå. Det är ja. Inte... Vi var så stilla under tiden vi har gjort de här EVP-erna och försöker inte röra oss för mycket när vi väl kommunicerar eller försöker liksom något sånt. Och det är intressant när vi får upp ljud tycker jag. Ja, det är väldigt spännande. Mm. Man undrar ju... Ja, man undrar lite grann över... Ser vi någon som har kunnat sagt sitt namn i, ja. I diktafonen precis. Eller det vet vi i kameran? Nej. Det vet vi inte. Då får vi ju ta och... Ja. Spå tillbaka sen och kika på. Precis. Och säga. Precis. Ska vi kika upp med kameran på vinden bara och kolla? Ja, vi kan ju inte gå där uppe för det finns ju typ ingen golv. Men... Nej, väldigt kort väg. Ja. Ingra, ja. Så du kan ta och stänga av det där lyset bara så får tittarna se vad vi ser. Det här är vad vi ser. Det här infraröda du ser, det är från kamerorna. Tyvärr så plockar den här kameran upp det. Men det är svart. Så här ser vi. Här är det vi ser. Det där ser vi med infraröda kamerorna. Det här är bara det. Visst, det är svart här inne. Så, välkommen till vår värld. Tja. Chip shop. Vinden. Som ni ser, vi kan ju inte gå här. Nej, det är ju friskt vågat om man nu skulle göra det, men ja, jag, vågar inte det. Jag har ingen lust att trilla ner. Nej. I ett gammalt golv. I avgrunden. I ett hus som har stått öde i, ja, sen 80-talet. Ja. Det vill jag inte göra. Ja, vi har nyss sett något intressant här på övervakningen. Det var som beskriver bild, Ingela. Det var... tänk dig som ett pärlband av prickar. Av runda ringar så här. Som var som ett streck. Precis i det rummet ja. Där jag och Ingela hörde fotsteg och vi gick om igen för att försöka bortförklara men inte kunde det. I det rummet såg vi nyss det där som Ingela nyss beskrev. Johan berättade att han hade sett på... På kanal 4. Den som är mitt i raden. Längst bort. 22:38 kom det. Det var första grejen som hände. Väldigt intressant. Och nu fick vi igen. Ja. Och det var jättebra. Och sen bara borta. Och det är ingen bil som åkt. Det har inte reflekterat förut. Nej, exakt. Det är något som tittar där. Ja. Alltså, och kan det förklara varför vi har det här knäppet? Alltså det knakar till. Det kan vi kräva det som gjorde det. Så vi ska gå upp nu och ta reda på vad det var. Splitbox. Japp. Oh, jag ryser. Kör vi. Oh, det känns bra. Ja, kör. Ja. Här. Johan? Mm. Kör vi. Jo. Vi kör ju då. Vi är nu på väg upp till övervåningen där det är ljudet från. Ja. Där den här kameran har fångat oss skum på. Ja, vi kommer upp nu. Det vi hörde tidigare. Kan du visa dig igen, tack? Det var en jävla skum grej i alla fall. Ja. Jätteunderligt. Jätteskum. Ska jag kunna visa dig igen på samma sätt? Jag vet inte, men jag hör att det är en manlig röst. Ja. Svart, här borta. Svart röst. Vem är du? Kan du tala högre? Vem är det som pratar med oss? Hallå, hallå? Vänta, det var en annan röst, hörde du det? Det var en röst som inte kom igenom spridboxen. Nej, det hörde inte. Det var en
pratade, i bakgrunden. Jaha, här? Ja, men då här. I rummet alltså? Ja, det går det. Och så har du blivit slagen med något tillhygge. Jag hörde nyss gnissel innan när röst kom igenom. Ah. Det är som typ en gnissel, ungefär som när man öppnar typ en grind eller någon dörr. Ja, okej. Okay, var det du nyss? Ja. Nös du eller? Nös? Ja. Det vill säga Ja, det var du, okej. Okay. Ja, alltså jag försökte ditt gnissel, okay. Tänkte jag på. Okej. Okay. Och som såhär, svaga ljud bakom tycker jag. Det är liksom att jag hör såhär typ... Det kommer inte från spelboxen. Nej. Det kommer så svaga ljud liksom runt omkring. Jag vet inte vad det är. Jag har ont i huvudet. Har du? Är det ont här? Nej men oj. Jag känner ingenting. Har du inte gjort innan? Jag vet inte vad det är. Är det någon här som får Martin att känna att han har ont? Den gav ut, eller satte du på den? Ja. Ja, tack. Var det någon här som fick Martin att känna att han har ont i huvudet? Vill du säga någonting med det? Hade du ont i huvudet mycket kanske? Eller blev du slagen i huvudet? Jag ställer frågor med sidor. Ja. Började jag komma in hit? Alltså, är ni hit? Ja. Var började det? Går det bra? Så det, är lugnt. Det är lugnt? Ja, det är lugnt. Det är lugnt. Där var något, hörde du? Ja, här låg vi. Ja. Jag har fått på sten då. Ja, det var svagt. Ja. Ja, men det är sant. Det är liksom både vitt brus, men samtidigt inte bara vitt muser. Det är liksom någonting som kommer igen. Man hör saker svagt. Ja, väldigt, väldigt svagt. Jag hör dig, Johan. Nu? Ja, det är tre minuter. Så är det hej Johan. Nej, jag sa bara nej, det gjorde jag väl inte tror jag. Jag tyckte jag hörde här från att du sa hej Johan. Då tänkte jag att du tittade upp och vinkar. Nej, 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 det har jag absolut inte sagt. Men det är gott, jag tyckte jag hörde det härifrån. Jag sa inte hej Johan. Tyvärr. Okej, stäng inte av, fortsätt filma. Ja. Okej, Johan. Vi sa inte bra Johan eller hej Johan. Mm. Men när vi var här första gången och filmade så var det faktiskt någon som sa bra Johan. Jo. Så att jag vet inte om det är så att någon känner dig eller att de, att någon här kände någon Johan och säger hej Johan eller bra Johan. Men... Jag tyckte jag hörde. Det lät som Ingemans röst faktiskt. Ja, nej, och jag sa inte något. Jag sa ju inte hej Johan. Jag tyckte, ja, jag vinkade bara. Okej, men det är intressant. Du heter Johan, så varför inte skicka upp Johan? Vill du gå upp själv eller ska någon från andra filma eller? Om någon vill filma. Ska jag filma dig då eller? Ja. Var någon som ropade på mig? Akta för sladdar, Johan. Vadå? Akta för sladdar och grejer. Just det, fan. Mycket skit här. Ja. Finns det någon här som vill prata med oss? Fan, var det?
Ja, det var en röst där, hör du? Ja. Finns det någon som vill prata med oss? Vi har ju varit här och filmat förut, så... Kanske inte kom fram då, vi kanske kommer fram nu. Ja, nu är vi tillbaka. Ja, jag tyckte... Jag hörde, vad heter hon? Ingela sa hej Johan till mig. Från det här rummet. Ända till bilen. Var det någon som sa hej Johan härifrån? Just då så fångar vi ljuden av någon som går i korridoren. Vem är det, är frågan. Är det någon som går i korridoren? Hör du? Ja, hör du. Hör du också? Ja. Det var kallt, hör du? Ja, men det kommer så här riktiga kalla vindar. Ja, kör du. Det här rummet. Jag tycker du kom med nu. Vad sa du? Jag tycker du kom med nu. Ja, men det känns som det. Just då så fångar vi något som inte kan förklara överhuvudtaget. Tidigare så nämnde jag att jag tyckte mig se något sväva förbi fönstret. Kan detta vara det som jag såg tidigare, som vi nu lyckades fånga på kamera? Tycker du att du får med nu? Ja, det känns som det. Det är mycket mer i rörelse, faktiskt. Ska du byta? Absolut. Jag filmar du. Absolut. Som jag gjorde sitt. Absolut. Det är en kvinnlig, tycker jag. Du har ju en kvinnlig stämma, eller hur? Ja, jag kan inte säga att jag är en kvinnlig, men det lät som Arthur. Namnet Arthur. Okej, okay, ja. Men jag kan inte riktigt undra, men det får vi se på analysen. Absolut. Precis, ja. Arthur, är du med oss här igen? Är du med oss i det här rummet just nu? Det kan vara tydligare. Vem var det som pratade nyss? En manlig röst. Ja, det är bra. Vi är nere och kollar bara. Just då så fångar vi ett klass A EVP som säger golvad. Vi har fått höra att Arthur blev slagen med en yxa i huvudet. Blev han slagen i just detta rum? Och sedan föll ihop på golvet och blev golvad.
Kan detta vara en förklaring till varför jag fick ont i tinningen tidigare under kvällen? Det som han sa mitt namn. Johan? Ja? Så du mitt namn nyss? Nej. Jag hör inget. Jag hör det svagt i mitt öre hur någon sa. Hur mår du, Ingela? Va? Vad bra. Ja. Säker? Ja. Du ser ut... Är det fel eller? Mår du ordna det eller? Nej. Du ser lite... Är det bra eller? Ja. Ja. Under tiden som undersökningen pågår så hör jag och Johan här bägge våra namn bli ropat. Ingela blir av en okänd anledning både för henne och för oss andra plötsligt irriterad. Hon säger inget, men den minen och den blicken hon hade för tillfället sa att det var något som var fel och inte stämde. Är det någon som försöker ta våra energier och vilka var det som egentligen kallade på mig och Johan? Och vems ilska var det Ingela kände? Det intressanta är att i det rummet vi nu befinner oss i, där har vi fått upp namnet Arthur, ordet golvad, samt att jag har fått väldigt ont i huvudet. Om man försöker lägga ihop pusselbitarna här och nu, var det i detta rummet som Arthur blev slagen i huvudet och föll till golvet och blev golvad? Och är det den som slog Arthur som får Ingela att plötsligt känna sig arg? Jag hörde nyss manliga ranser och kvinnor är något här ute i korridoren. Har ni något namn? Ja, nu är det klart här. Kan du säga vad du heter? Ja, precis. Vem är du? Vi har ni tittat. Jag har en ny kompis med oss här, den här gången. Jag heter Ingela. Just då så får vi ett EVP där det låter som att spöket presenterar sig i samband med att Ingela presenterar sig. Jag heter Ingela. Hörde du vad den sa? Nej, Ingela sa jag och den sa... Någonting? Ja. Något namn eller något? Kerstin tyckte jag. Jag tyckte det lät som såhär, Kerstin. Den sa någonting i alla fall. Någonting sa vi. Jag har samma mig på alla. Ja, ja, ja. Så ser här vin. Kolla in. Åh, vad vackert. Titta. Helt underbar. Kolla, målen är så gul. Ja. Fast det kommer sen röd ut, men den är gul. Så, tillbaka under köken. Ja. Då vacker vi tillbaka under köken. Både kvinnlig och manlig röster. Vad var det ni gjorde? Till helvete. Ja, jag hörde. Hej! Nu
känner mig. Ja, men jag flyger på med den jävla kärleksjävel. Oh, den där. Det blir en geting. Det är så konstigt att det är äckligt. Den flög ju för fan nästan in armen på mig. Kom igen. Du såg det? Jag såg det ditt fina skuppen runt hälften. Gud. Vad fan, ja, men... vad fan gör den uppe nu? Det är typ dig. Så att de måste typ sova hela tiden? Jo. Åh gud. Åh fy fan äckligt. Ja men den flög ju för fan in. Varför tror jag så? För det kände man också flög in så här. Jag bara, fy fan äckligt. Ja. Gud vad hemskt. De slutade inte flyga på mig. Så jag bara till slut. Vad fan. Fjärde så bara. Vad en geting. Gud vad hemskt. Fan hemskt. Shit. Det är rena myggförsamlingen. Jag vet inte vad det var, en geting där också. Alltså extremt mycket jävla kryp, måste jag säga. Fy fan hemskt. Helt disgusting. Det är jag som slår mig. Oh, ja, skitsamma, jag bara upp. Det är väl ingenting här ute med oss nu va? Det är väl ingenting här ute med oss nu? Kryp. Nej, kryp hela tiden. Alltså, är det någonting här nu? Runt oss? Inte som jag ser, nej. Ja, det måste ju som mygg. Ja, shit loads of them. Mygg. Men gud. Vad var som skrämde oss mest under kvällen? Jo, en jävla geting. Ja, det var väl ingen miss jag på sig kanske. Det är en sak jag vill fråga på. Du kan jobba spöken. Du ska göra för geting. Skojar du? Den kan ju fast skada mig mer än vad spöken kan. Ja. Den kan fan sticka mig. Den är äcklig också. Ja, den flög i min arm. Ja. Uffa virus. Och geting, tack. Efter att vi plötsligt blivit angripna av en geting så samlade Johan, våran monitorkille, modet till sig för att försöka fånga in denna flygande fara. Han kunde dock inte hitta den, så våran egna modiga Ingela vandrade upp på övervåningen för att köra en solosession. Under tiden så fortsatte jag helt enkelt att vara paralyserad. Operation FLFG, fånga livsfarlig geting, blev tyvärr ett misslyckande. Jag går, ja. Lycka till. Tack. Ja, jag går väl in i helvetehålan. Är ni där nere? Thank you.
jag. Kan du säga vad jag heter? Sa att det är spindlar i taket och det tycker jag inte om. Och så, låt tecken efter getingen. Inte en enda, men det låter som steg här uppe. Okej, intressant. Jag har känt flera gånger här i början bland annat att när jag pratade så hördes det som någon gick bakom mig. Hörde, alltså golvet skakade vibrera som att någon gick när jag stod stilla. Okej, vad trevligt. Aktivitet, det gillar vi. Ja, ja precis. Jag har fått igenom en hel del röster faktiskt. Ni hör vad jag gjorde då. Ja, det är ju inte så konstigt. Jag vet. Jag tänkte, alltså jag tyckte jag fick en röst och sa där nere. Jag vet inte om jag hörde rätt, men jag tänkte om jag skulle gå ner. Det var också. Så jag provar och se om jag kan få någon respons där nere. Så skiftar vi sen, eller? Absolut.
Hallå? Är det någon här? Just då, när Ingela är på väg ner för trappan, så fångar hon ett kristallklart EVP som låter som ett barn som frågar efter sin mamma. Hittills så har vi inte hittat någon information som tyder på att det ska ha funnits någon familj här med små barn. Finns det något som Röda stugan döljer för oss som vi ännu inte lyckats få reda på? Ja. Nu går jag ner. Är du här nere? Hallå? Sa du mitt namn? Ja, kör du. Ja, jag ska slå igen micken. Ja, det var. Där är Johan, kom igen. Mm. Här är miss 4.1. Adress 4.1 här! Adress 4.1! Väldigt intressant. Vad är det som hittar den här läsaren att det är utslag, eller? Den sa miss... Mm. Vem är du? 2.5. 2.5. Här är en känd på. Är det något speciellt rum? Nej. Hej, precis. Hej. Hej. Där är man. Där är det. Där är Nej, är det inte där? Här! Nej. Här! Vad är det för dig? Jag vet inte. Här! Nej, jag vet inte. Där är Vad är det? Vad är det? Vad är det? Vad är det? Jag vet inte om det är det eller den där. Den gillar... Vänta, någonting av den och bara den här. Vi vill träffa om det oss någonting om den här byggnaden vi befinner oss i. Har det hänt någonting här? Som gör att folk känner skumma vibbar. Balkong? Ja, det var det där. Jag ska tala om oss varför folk känner skumma vibbar över den här platsen. Är det någonting som har hänt här? Är det någon som har gjort någonting som man kanske inte bör göra här? Vi vet inte så mycket, det är därför vi ställer så mycket frågor. Och vi vill bara ha svar. Och ni kan ge oss de svaren. Och vi läser dem. Vi går in i nästa rum nu. Samma kille där som kommer igenom. Ett punkt ett blir glas här. Ett punkt ett har det här. Är det sant att det är mätningar här? Det är tidigare inte åt någon mätning överhuvudtaget.
alla fall. Och vi hör er. Någonting här. I stugan 3.5. 3.5 är det gav. Här. Det är sant. Ja, det är dags att gå kanske. Fåglarna kvittrar. Fåglarna kvittrar. Jajamensan. Malarna och getingarna jagar oss. Ja. Med eftermatt. Ja, getingarna är så länge. Ja, usch alltså. Jag bara, Det stod, men jag såg ju det och sen så stod jag tittade ner golvet så här. Ja. Mm. Så var det på väg ner för tapparna. Ja. Nej. Och så menade jag, jaha. Ja. Vi kunde inte ge oss, tänkte vi. Men okej. Okay. Så vi har nu alltså varit här, röda stugan, återvänd om där jag och Johan var för ja, ett och ett halvt år sedan. Med ordning. Nästa rustningen. Mm. Vi var här igen. Och ja, det har varit stort en ordentlig utredning av den här platsen och jag tycker att det har funnits mycket bra responser. Mm, de kommer igång nu liksom. Mm. De kommer igång nu, ja. Och mycket getingar. Mycket getingar har varit, spinnarna har också varit. Ja, de hängde i taket. Det tyckte jag var lite äckligt, tyckte jag. Och jag har ju faktiskt inne i dem nästan. Så vi har faktiskt funnit 3-4 EMF-utslag. Ni fick det där uppe. Mm. Mm. Den här bilden ser läskigt. Ja, faktiskt. Ja, men vi fick 3.5 där uppe faktiskt, fick vi. 3.5? Ja, fick vi. Shit, vad coolt. Ja, vi har fått EMF-utslag, fast vi har mätt tidigare och inte fått några EMF-utslag överhuvudtaget. Det finns inga naturliga strömkällor där uppe. Nej, det finns inga ström. Men de har lyckats få EMF-utslag där, så att det är försenande. Så att... coolt. Ja. De här rösterna som vi faktiskt har fått igen, de tycker jag är ganska intressanta. Plus de här små ljuden som vi tycker att vi har hört tidigare, stegen och så här konstiga knäppningar. Och... Mm. Så att det ska bli intressant att få se vad det här och se det hela. Ja. Överlag då, en intressant undersökning. Ja, absolut. Mm. Väldigt intressant. Annorlunda och nästan var ute helt. Ja, faktiskt. Lite sådär om det kom en grävling eller två som man hörde skulle finnas. Jag kan säga att den här undersökningen har varit perfekt bortsett från två dilemman. Myggor och getingar. Tre dilemman. Myggor, getingar och spindlar. Två jävla spindlar. Tre faktiskt dessutom. Okej, det enda jag har haft i myggorna. Ja. Spindlar, bortsett från de här tre så tycker jag att det har varit en bra undersökning. Ja. Vi har faktiskt gjort det bästa vi kan av saken. Så ska vi säga att vi fortsätter jaga. Vad kan vi säga om det här? Kan vi säga att det är... Ja, Det finns någonting där. Det finns någonting. Det är dock inte det läskigaste eller mest spöklika stället. Men det är en spöka. Vi kan absolut säga att... Det är hemsökt. Vi kan absolut konstatera att röda stugan, Fagersta. Är hemsökt. Ungdomsvägen. Det som då sägs bara... Fagerstas spökhus, vi kan faktiskt konstatera att så faktiskt är fallet. Mm. Vi har också hittat röster och kommentarer som vi inte kan förklara riktigt. Mm. Så att det spökar absolut här. Någonting finns kvar, vad vet vi inte än, men någonting finns det. Så absolut, det kan man faktiskt konstatera att det är hemsökt. Ja. Nu, precis. Ja. Nu återstår bara det roliga att vi ska gå in igen och plocka ner allt. Precis, där är getingarna. Där är getingarna. Nej, så är det fascinerande. Ja. Det blir spännande. Nej, men ja, schysst. Mm. Schysst undersökning, hörni. Hur känns det här? Jag måste fråga, hur känns det här nu då? På riktigt? Ja, det är... Alltså, den här gången... Jag måste säga, det känns mycket bra när du inte... Att veta att vi behöver inte smyga den här gången. Precis. Sist så smög jag upp den här kvarten här med
farsans bil här. Med en och klev ut för 2 år sedan snart och klev ut med ryggsäck och sprang på övervåningen och filmade. Då utan getingar. Men, för det var kallt. Ja. Men då var det. Så har vi vårt mest i det rummet. Ja, men det var där det var mest. Det var mest i mitten där. Och i hallen. Ja, faktiskt. Och det där vi var. Ja. Ja, men det var där det hände grejer. Så frågan är, och sen kände du av huvudet där 2 gånger. Frågan är om det där han blev slagen. 2-3 gånger kände jag huvudet där uppe. Och jag kände ingenting där. Nej, men det kände jag mot ektagen. Ja, det var det. Som jag själv. Ja. Jag hade gärna gått upp själv också, men eftersom det är en getingdörr uppe som surrar så kommer jag springa som en kyckling och det vill jag inte. Gjorde du ändå? Det gjorde jag ändå, 2 gånger, så att jag tänker inte springa upp dit själv. Har du 2 gånger? Ingen då, och 1 gång med mig. Ja, precis. Så 3 gånger. 3 gånger sammanlagt. På grund av en geting. Men det var starkt att du gick upp igen. Ja, det var bra gjort av dig. Bra gjort, Martin. Jag vann din spindelväl på. Ja, och geting läsla. Det också var faktiskt att tvungen att ha någon som filmade mig. För att jag känner att jag kan inte hålla en kamera utan att springa och fortsätta runt med en kamera överhuvudtaget. Så att, tack Johan för att du följde med upp. Roligt då. Så kan du filma din läsla. Ja, faktiskt. Nej, men hörni, intressant undersökning. Bra jobbat. Kul att vara, här faktiskt för riktigt och få göra det ordentligt. Mot nästa mål. Norrköping. Norrköping. Där, ja. Juli. Juli. Den då kör vi Norrköping. Ja. Var den 23? Nej. 8 juli. 8 juli. 8 juli. 8 juli. Norrköping. I en hamn. Det blir spännande. On to the next. Yes. Mm.